Trevligt att träffas. Jag heter Melanie Gaff. Middle. Derek Middle. Och du har kommit för att förstärka styrkan. Ja, det kommer verkligen behövas. Ja, vi ser er som en del i familjen. Och vi hoppas ni känner att vi gör allt för att visa er vår omsorg. Absolut. Ja. Du, ett varningens ord. Tyvärr har det kommit massa klagomål på din undervisning. Och du store tid. Haft en skön helg? Ja. Så fastän jag just nu undervisar dubbelt så mycket som till exempel John, så tjänar jag till och med mindre än hälften av vad John tjänar. Dennis, hade du en skön semester? Vem är Dennis? Dennis? Du sa Dennis istället för Derek. Och han har redan sagt att han har haft en väldigt skön semester. Asså? And write myself a letter and make believe it came.